Hej, vi håller på och bygger Little Bits robotar. Vad heter du? Jag heter Erik. Erik. Jag heter Maja. Maja och... Jag heter Alvin. Du heter Alvin. Och ni har byggt en, vad då för någonting? Kräldjursdansare som inte kan gå någonstans. En kräldjursdansare? Eller vad vi nu kan. Och hur funkar den då? Den står på ett ställe och är bra på benen. Kan vi starta den så får vi se hur den rör på sig? Ah, den ser ut som den dansar lite, eller hur? Om man skulle sätta på musik skulle man nog tro att den dansar där. Ja, det kan man faktiskt göra. Genom att... Så. Ja. Ah. Hur var det att bygga den, Maja, tycker du? Det var roligt. Det var roligt. Vad var svårast och vad var roligast? Allt var roligt. Ah. Var det något som var särskilt svårt? Det var mest roligt, tycker jag, i alla fall jag. Mest roligt? Ja. Och det här är alltså en kräldjursrobot. Ja. Tack så jättemycket. Tack.